När man pratar om Kronogården så beskrivs det som ett av Sveriges mest segregerade områden. Man pratar också om både en social men också en ekonomisk utsatthet. Och det är såklart saker som skapar en otrygghet åt de som bor här ute. Vi vill tro att det inte händer här, men tre personer är ikväll döda efter en skolattack i Sverige. Kronans skola i Trollhättan där vansinnesdådet inträffade. Bakom skolattacken i Trollhättan. Efter den tragiska händelsen så märkte jag ett väldigt starkt gemenskap. Alla killarna från Ahmeds lag samlades i klubblokalen och bad för Ahmed. Och även under ceremonin gick alla grabbarna runt med matchkläderna och lämnade även hans matchtröja på begravningsplatsen. Man kan inte fortfarande tro att det hände. Men vi får ta hand om varandra och se, vi hoppas på det bästa. De allra flesta människor som bor på Kronogården vill ju att vi lever lugnt här och vill att det ska fungera och man vill ha en framtid för sina barn. Och därför så är det otroligt viktigt med den verksamheten som IFK gör här. Oftast när nyanlända kommer till vårt område så söker de sig till vår förening. Och då handlar det inte bara om att gå ut och spela fotboll utan att vi blir den första svenska kontakten. Här lär de sig språket, vad värdegrund innebär och hur svenskt föreningsliv funkar. Inga barn eller ungdomar ska behöva påverkas av ekonomin, så vi uppskattar ju alla extra inkomster, till exempel bingolotter som kan göra så att vi kan åka på olika kupper. Det som arbetet som IFK gör, det har ju mycket kan vi tycka med att man får en tillhörighet. Jag har varit med i föreningen sedan jag var 5 år och just nu är jag fotbollstränare. Och helt ärligt så vet jag inte vart jag hade hamnat eller vad jag hade gjort om jag inte hade haft fotbollen och föreningen med mig hela livet. Vi samverkar med områdespolisen och det finns ju massa ungdomar som inte litar på polisen. Och där är det vår uppgift att hjälpas åt och bygga upp ett förtroende. Vi på områdespolisen jobbar mycket med att förebygga att ungdomar hamnar fel i samhället. Och därför så är det ju så himla viktigt att vi på olika sätt satsar på ungdomarna. Det är ju någonstans där det börjar och det är de som är framtiden helt enkelt.